Så, välkommen hit till Hur mår Sverige? Agnes Wold, som är Tack. professor och överläkare i infektionsmedicin. No, jag är ju mikrobiolog och immunolog. Jag är i sig på avdelningen för infektionssjukdomar, men jag är själv ingen infektionsläkare och så. Så att, men klart, ja. Så jag är mer mikrobiolog än infektionsläkare, kan man säga. Okej, men välkommen hit i alla fall. Och Tack. du har precis blivit vald till årets göteborgare av tidningar och radio. Hur kändes det? Ja, först kändes det inte så mycket när man fick reda på det, men sen när man får en massa glada sms och gratulationer och så, då blir man väldigt glad. Det är fantastiskt. Folk tycker det här är jättefint och ja, det är roligt. Jag tycker det är kul, det är ju att Göteborg är en liksom väldigt icke-akademisk stad, ungefär som Malmö då, så vi har ju, det är ett jättestort universitet, Göteborgs universitet, men ändå är det aldrig någon som har låtsats om att det finns överhuvudtaget, utan Göteborg, det är ju liksom bilar och båtar och sånt där då. Och så att jag tycker det är kul att det är en akademiker som har fått bli årets göteborgare. Annars är det ju mycket sådana sportmänniskor och artister och sådana här. Och så. Ja, just det. Och jag glömde presentera mig själv. Jag heter alltså Nils Littorin och jag är läkare också och har intresserat mig för coronapandemin som så många andra svenskar och människor har gjort världen över. Och det är jättekul att ha dig här. Blev du förvånad över det här priset? De säger ju då i sin motivering att det handlar om att du är en folkbildare. Och du har ju fått en sådan roll under Sveriges pandemi, att du har varit ute mycket i media och förklarat saker, varit med i debatter och så här. Och, är det en ny roll för dig? Alltså, jag har ju försökt undvika debatter då, så jag har ju i princip vägrat och ja, men jag har ju debatterat mycket förr. Nu har vi en liten paus här för jag tror det är Agnes hund som spökar i bakgrunden. Vad sa du? Var det din Det är hund min eller? hund. Ja, det är synd om man förstår en massa tidningskassar i hans korg. Så det blir ett väldigt liv här. Jo, nej, men jag är ju en debatterande typ. Jag har ju debatterat mycket och varit i olika strider hit och dit. Men just i den här pandemin så har jag ju försökt att hålla en annan linje, för jag tycker då att man inte, alltså jag tror inte det folk är särskilt betjänta av, att folk käbblar om, ja, man borde ha gjort så här, man borde ha gjort så här, för att det kan vi diskutera om ett tag, folk som kan de här grejerna, men det är ju helt, menar jag, ganska lönlöst att sitta och diskutera nu, och dessutom ja, att typ ledarskribenter tror att de begriper hur ett munskydd fungerar eller inte fungerar, och att om man hade gjort si och så hade det här och det här hänt, som folk som inte kan något om smittspridning och så va? Så att jag har faktiskt aktivt undvikit då den här att diskutera citat den svenska strategin, slutcitat. Jag har tackat nej till det, ja, 50 gånger säkert i år då. Men däremot så kan jag prata hur länge som helst om hur viruset sprider sig, om det är farligt att ta en torskkartong på snabbköpet och om man kan fira jul med brorsonen och allt sånt där. Och vilka är de vanligaste frågorna som du får om coronaviruset från, om man Ja, säger, allmänheten, vanligt folk? Vad vill man veta i första hand? just nu är det ju då julen, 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 julen och julen då. Och folk är ju då väldigt, väldigt, väldigt upptagna av detta.
Förut var det ju sommaren, campingplatsen och sådär. Så det är lite olika, men jag ser det ju lite som, jag har ju aldrig jobbat som klinisk läkare mer än när jag gjorde AT och så, men jag känner ju folk som, jag har träffat till exempel någon patolog, eller jag, ingen som jag känner, men jag hörde om en patolog som hade frivilligt anmält sig för att jobba på IVA och stå där och slita och tyckte det var det mest meningsfulla personen har gjort i sitt liv. Det var otroligt slitigt, men samtidigt att få göra den här insatsen. Och jag står inte på IVA, men det här är min insats då. Jag lägger några timmar om dagen på detta och det gör jag då för att förklara för folk då. I och med att jag är mikrobiolog och jag startade en utbildning för ett par år sedan då, just om smittspridning och sånt här. Och därför har jag läst in mig en del på detta då. Och liksom kan lite, jag är ganska bra på att förklara saker då. Jag har ju undervisat otroligt mycket och så. Så däremot så tycker jag det är fullständigt ointressant att sitta och käbbla med några människor om hur det är. Vi har evidens för munskydd eller inte, så det kan vi käppa som en annan gång. Ja. Och vilka sätt smittar viruset på? Ja, via luften då, och det är då halvstora droppar som tar sig någon meter eller så. Väldigt intressant, för att det verkar ju vara som att jag satt och stirrade på de amerikanska kurvorna då. Det var ju så att först hade man ju en jätteepidemi i nordöstra USA, samtidigt som vi hade i Europa då, New York och liknande. Och sen så kom det då mitt i sommaren, juli, augusti, en gigantisk topp i så kallade Sunbelt States då, de här Kalifornien, Texas, alla de här. Och jag satt och stirrade på den här, och tänkte, hur kan detta komma sig mitt i sommaren? När vi i Europa hade då lugnt. Tills jag kom på att det måste vara luftkonditioneringen. För att det var ju både torra och fuktiga stater. Alltså det, Kalifornien är ju torrt, men Florida är ju fuktigt och så vidare. Och där vistas man ju i luftkonditionering hela tiden. Och det är i hemmet och det är på jobbet och det är när man går in i affären och det är på banken och så där. Och då tänker jag mig att den här, alltså kall luft, så den kan nog blåsa iväg de här dropparna, kanske ett par meter då. Så det ska man nog akta sig för då. Men annars är det ju då, om man inte sjunger i kör eller kanske om man blir väldigt upphetsad i någon sorts fotbollsmatch eller frikyrkogudstjänst, och så kanske man kan få iväg de här dropparna lite längre. Men annars är det ju då, någon meter kanske. Ja, just det. Och smittar det om man, jag menar, om jag tar på någonting, eller om jag tar så här och kliar mig lite och sen tar på någon yta och sen så kommer du och tar på samma yta på bussen till exempel, smittar det då? Ja, det är ju svårt att säga. Det, man har ju sagt det, och det är klart att det går inte att utesluta det då. Men jag tror ju inte att det har någon större betydelse då alls för sådana här luftvägsspridda infektioner. Jo, RS-virus, det har man visat då att där måste man, det sprids ju mellan barn, men där måste man vara extremt, där måste gå och konka på den här ungen. Det går inte att sitta bredvid den och läsa en bok, då kan man inte bli smittad. Det har man gjort ganska snygga försök på. Men annars, influensa, rinovirus som ger vanlig förkylning, och corona då, det är ju de här, den är ju sprids via luften och så. Sen är ju den stora frågan, om man liksom doppar händerna i virus, kan jag få in detta i mina luftvägar? Och teoretiskt sett så går det ju, framförallt om du petar i ögonen, för vi har ju en gång som går mellan ögonvrån och näsan. Det är ju därför man gråter när man blir snorig när man gråter. Men annars är det rätt svårt, för virus är ju inget levande och de kan inte röra sig. Så det är ju rätt svårt, även om du petar i näsan så kan liksom inte viruset klättra upp och in på slemhinnan och så. Så jag tror att det är en väldigt liten smittväg, om alls då.
Så att det ska vara, man ska vara hyfsat nära varandra liksom. Mm. Och utan andas eller nysa eller liknande för att det ska bli en smittspridning. Jag brukar säga att man ska inte andas in den luft någon annan har andats ut. Och om man tänker då på vintern när man står ute och det är kallt och det blir ett rökmål runt en av utandad vattenånga. Det är ju där de här små dropparna finns och de ska man ju undvika då. Ja, just det. Och du sa det om julen och det håller jag med om att det är säkert många som funderar mycket på hur man ska få ihop julen. Jag var själv ute i Skrylle utanför Lund, ett naturrekreationsområde, och där är alla utegrillarna bokade i jul. Ja. Ja, det är fantastiskt. Hur ska du själv göra? Ja, nu har vi bestämt då, jag har ju 3 barn då, 2 döttrar som har egna barn, en bor i Bryssel och en bor i Göteborg, och hon i Bryssel kommer inte hit, de var här i somras däremot, och hon i Göteborg kommer inte heller att träffas, kanske vi går dit och dricker glögg på gården och sådana här stora frysuttag, men det blir ingen som inomhus i jul. Och så har vi en son som bor i Stockholm, jobbar i Uppsala, och det bestämde vi just att nej, men vi struntar i honom. Alltså det funkar inte riktigt, han ska bo hos oss. Det är lite för risky. Jag har en man som är 77 och har haft astma sedan han var 10 och diabetes och högt blodtryck och så. Han har alla riskfaktorer förutom att han inte är tjock. Då, så. Ja. Så han ska inte utsättas för coronaviruset för något smör i Småland, har jag bestämt mig för. Nej. Och är det så som du tycker är den bästa riskminimeringen för folk i jul, att man håller det så få människor som möjligt, och kan man träffa barnbarnen till exempel om man är äldre? Nej, jag tycker alltså kan alla får göra som de vill, men det farliga anser jag då, det är den här att man blandar generationerna, för att folk över 70 och de har ju relativt hög risk att dö om de får coronan då, några procent. Men de är ju väldigt sällan infekterade, för de håller sig ju väldigt fint isolerade. Men sen har vi alla de här yngre då, och de är ju dels mycket oftare smittade, men också så har de mer diskreta symptom, så de kan missa dem. Och sen har ju yngre människor lite sämre koll på sin kropp och sådär, ja, sina symptom och sådär. Så att just den kombinationen, om man är 75 och sådär, och så träffar någon trevlig brorson som är 35 eller barnbarn och deras vidhängande föräldrar, den tror jag är lite farlig då. Mm. Hur är din uppfattning om svenska folket? Hur har vi följt restriktionerna överlag? Har vi lyckats att hålla dem för att hålla nere smittspridningen, eller vad har du fått för intryck? Jag vurmar ju främst för den här 70-plus-gruppen då. Dels är det ju mina kompisar, jag är själv 65 och mina kompisar, ganska många i den åldern och mina anledning och så här. Och de är ju fantastiska. Och jag tillskriver mig lite av äran för detta. För jag har ju suttit och tjatat överallt om detta. Och förklarat att de inte får träffa sin brorson hemma och sådär. Inte hämta barnen. Alltså svenska mor och farföräldrar är ju så präktiga. De har ju tagit en stor del av vabbande och hämtande och lämnande och sådär. Och de är så snälla och bussiga då. Så att... Men jag har ju tjatat hela tiden att det ska de inte göra då. Så att det är nog ganska få som gör det nu. Mm. Och jag kommer ihåg att jag har ju aldrig träffat Anders Tegnell och de här. Men jag har ju sett alla presskonferenser. Och de såg att de sa så här, de var lite förvånade, för de tyckte att de här 70-plus, de hade isolerats lite väl effektivt. Och tänkte, ja, de har... Så att det inte var riktigt bra för dem då, att de kunde bli lite tärde på deras psyk och så, va? Men svenskar är ju otroliga, alltså när det väl, vi är ju så homogent folk, eller varit i alla fall, och det är ju folk i den åldern,
Så att när det väl går in någonting så blir det väldigt... Vi är ju inte som greker eller amerikaner och sådär, där det är väldigt olika. Eller belgier, ska vi inte tala om ett land som är helt uppsplittat i två delar minst. Plus enorma massa olika folkgrupper som bor där. Utan det är... Folk gör... En annan fråga som jag också... Du nämnde här med hämta på dagis och sådana saker... för äldre då, och då kommer jag att tänka på detta som har varit lite uppe nu med smittar viruset mycket på dagis. Har ni fått in sån information, alltså data på infektionsspridning bland dagisbarn och dagispersonal, alltså är det en, hur ska man se på den platsen? Nej, jag tror inte alls att de smittar mycket, men om man är, ja, om vi tar min man då som är 77 och så, även om jag tror inte att våra barnbarn, sannolikheten är särskilt hög, men jag anser att den risken tänkte inte jag ta i alla fall. Det är ju en väldig skillnad om du är 40 eller 50 eller 35 eller så här, så att, och det vet man ju att förskollärare, de har ju mindre, det är väl nästan den enda gruppen, och barnskötare faktiskt, som har mindre covid-sjuka än folk i allmänhet i Sverige. Det är ju ganska intressant. Mm. Så de har väl antagligen då stimulerat sitt immunsystem hela tiden då med lite barnvirus. Så att de har en ganska fint immunsystem och så. Mm. De har en... Teoretiskt sett skulle man kunna tänka sig att de som är förskolelärare har någon slags bakgrundsimmunitet mot även... Säkert. Corona. Ja, jag är immunolog och man delar ju in immunsystemet i det medfödda och det förvärvade. Och teoretiskt sett så är ju coronaviruset nytt för oss alla då. Men det är klart att det kan finnas en viss korsreaktivitet mot de här fyra vanliga coronavirusen vi har. Men det är ju också lite grann så att även det medfödda immunsystemet, även om teoretiskt sett så ska det alltid reagera likadant oavsett om man har träffat på just det här viruset eller inte. Så är det. Men även det medfödda immunsystemet kan bli lite... Det är ju inte specifikt ett visst virus. Men om man vistas mycket i en mikrobiell miljö så blir det nog lite mer på hugget, tror jag. Så att det, liksom, det finns ju inte ett riktigt immunologiskt minne på det sättet som är det. Det förvärvade immunsystemet, men det finns någon sorts träningskomponenter som man inte vet särskilt mycket om då, men det kan nog vara så att om man vistas med massa barn då hela tiden, att man får bättre interferon eller sådär. Mm. Ja, intressant. Och det är samma sak där i skolorna, har ju Sverige då jämfört med många andra länder hållit öppna mera. Mm. Det har inte varit, vad jag förstår, någon stor smitthärd heller egentligen, om man tar i alla fall då högstadien, lågstadieskolor, utan ja, det har klarat sig ändå relativt väl i mitt intryck. Stämmer det? Jag tror det. Det är klart att alltså, de här lite äldre barnen kan naturligtvis smitta och sådär. Men jag tycker det är... Jag brukar ju som sagt... Jag vill inte... debattera svenska modeller, men en sak, den står jag för, och det, jag tycker det var otroligt bra att man inte stängde skolorna. Jag har ju en dotter som bor i Bryssel, alltså något så förfärligt som det här man har gjort i världen, och det är ju politiker som har gjort det, och det här är ju helt vansinnigt, för det bygger på den här analogin med influensan, därför att influensan är ju sån att barn är ju väldigt mottagliga, därför att äldre människor ofta har någon immunitet som har skaffat sig genom tidigare influensor. Och barn har det inte, så barn blir mycket oftare sjuka än vuxna och drar hem den här. Och det gäller ju även förkylningar och kräksjuka och barnsjukdomar och allting. Och då tänker folk att ja, barn är små smittpåsar. Men det är de ju inte i corona, för coronan är ju ny för alla. Och om man inte kan någon mikrobiologi, immunologi, utan är politiker, och så har man hört att ja, men barn, det vet ju alla att barn drar hem smitta och stänger skolorna.
Och det tycker jag var så otroligt soppigt gjort. Alltså att man över hela världen, och det, ursäkta mig men jag är ju feminist, det skulle man aldrig ha gjort ifall det var män som tog hand om barnen. Va? Jag tycker det är förfärligt. Och så kvinnors liv har blivit så förpestat och barnens liv har blivit förpestat, som i Spanien till exempel. De satt ju inspärrade och fick inte ens gå ut. Alltså. Och jag tror det var i Italien man fick gå ut med hunden men inte med barnen. Så där tycker jag liksom, ja, även om det kanske har skett en viss smittspridning, det är alltså att spärra in barn i månader med en stackars förälder och stackars barn, det ska man inte göra om det inte är, naturligtvis om det är ett virus som dödar barn, självklart, då får man göra en sån, så man får inte göra det för att det är ett virus som dödar 80-åringar och liksom i princip aldrig barn. Det är liksom, det är väldigt, då har man helt fel prioriteringar. Och det beror naturligtvis på att i nästan alla länder så är det politiker som har skött det här, och det kan inte de begripa att den här beter sig inte som influensan. Men vi visste ju detta redan från Kina, för man såg, det var ju bara typ 2% av dem som var sjuka som var barn, så att det var ju glasklart absolut från början att den här sjukdomen sparar barn på något sätt. Så det är ju väldigt intressant. För att de flesta sjukdomar ser ut som en hockeyklubba, så att man blir jättesjuk när man är jätteliten och så blir man inte så sjuk och sen blir man jättesjuk när man är gammal, till exempel influensa och så. Men det gör ju inte den här då, utan den är linjär då, eller logaritmisk egentligen, dödligheten med åldern, så att för varje 20 år så tiodubblar man risken att dö då. Så att en 70-åring har 10 gånger högre risk att dö än en 50-åring och 100 gånger högre risk att dö än en 30-åring om man får covid. Och barn har pytteliten risk då. Naturligtvis inte noll, men då. Så att det tyckte jag, och det är ju faktiskt glädjande. Det är ju ett gnäll utan dess lika om att Sverige har gjort fel ut och dit. Men nu har ju faktiskt alla länder följt Sverige i detta. Det finns ju inga som har stängt ner skolan nu, den här andra vågen. Nej. Och det var en fråga också, du kom in på influensa. Hur skiljer sig corona från andra luftvägsvirus? Är det något som har förvånat dig i hur det här viruset uppträder under den här pandemin? Jag menar, du har ju din kunskap som du sitter på från början, men man får ju hela tiden nya studier presenterade för sig och det kommer ny kunskap och så om just detta viruset. Är det något som har förvånat dig? Ja, alltså något som jag verkligen haft fel om, det var ju, jag blev intervjuad i radion i våras och sa någon, ja, om jag får det här viruset, vad är risken att, ja, min man får det, ja, då säger jag 100%, så jag, det är ju inte alls sant. Alltså det är jättekonstigt, risken är alltså 20% att de man bor ihop med smittas om man själv är sjuk, och den är 40% ifall det är ens sambo eller partner, så va, man delar säng och pussas och kramas och så. Det är ju väldigt, väldigt konstigt. Så att å ena sidan har man ett virus som sprids ju bevisligen ganska lätt och hoppar hit och dit. Å andra sidan så är det inte så himla lätt smittat ändå. Så att du kan bo ihop. Och då så finns ju två möjligheter. Antingen är det så att man vet att 80% av alla människor som har fått covid smittar ingen. Och det är då 20% som smittar alla då. Och då kan det ju antingen vara så att det här är ett nytt virus för människan. Det kommer ju från en fladdermus. Liksom. Det kanske inte, alltså kanske att 80% av alla människor, de producerar inte exakt rätt sorts virusdroppar. Alltså, folk har ju enormt höga virusnivåer i sina sekret. Det är inget snack om saken. De är superhöga. Men kanske då, inte vet jag, om de här dropparna är i fel storlek. Ja, inte vet jag. Eller också är det så att det här viruset, det är inte så himla bra, för det är gjort för en fladdermus. Så att ganska många har ett så bra naturligt immunsvar. Så, alltså, det sätts på interferoner då, så fort det kommer in i
någon cell så att det liksom direkt blockerar virusets förmåga att kopieras då in i våra celler och så. Det är ju ingen som vet, men det tycker jag är extremt egendomligt. Men sen tänkte jag så här att det har ju aldrig hänt i världshistorien att folk har sprungit omkring och tagit prover på folk med influensa eller förkylning eller RS-virus på hela befolkningar och sen gått med antikroppar och grejat och donat och smittspår. Alltså, vi har ju ingen aning. Det kanske är massor av folk som har influensan då jättelätt och blir utsatta för det och inte immuna men ändå inte blir sjuka. Så vi har ju ingen aning. Nej, precis. Även du har fått något att tänka på. Ja, jag är ju bakteriolog så jag har ju tänkt väldigt mycket mer på bakterier. Jag har inte tänkt så mycket på virus för nu. Så att, och det är ju så att sjukvården har ju sysslat mer med bakterier. För de kan man ju odla och de lever ju och man kan ha dem i små rör och på plattor. Och där vet vi ju jättemycket sedan 70-talet liksom, att man sprider dem i sjukvården via händerna på personalen och om man tar handsprit så bryter man de här smittkedjorna. Man vet liksom hur bakterier överförs vid förlossningen från mamman till barnen, alltså vi vet hur mycket som helst. Men just de här luftvägsvirusen, det vet man jättelite om då. Och det är ju inte för att det är så himla svårt utan det beror på att man inte har forskat på detta. Mm. För att det inte har varit något inne. Nej. Med sådana här. Man gjorde det på 60-talet, hade man i England sådana här The Common Cold Research Institute. Man lade ner en massa miljontals kronor på att man hade folk som bodde i små hus och så fick de spela kort och göra olika saker. Så sprutade man på dem luftvägsvirus, rinovirus och så såg man om de blev sjuka. Och så här, va? Men det har ju varit helt ute liksom, med sån forskning. Då, och det gör mig ju väldigt... Jag avskyr den här liksom, trenden vi har haft i 30 år med den här så kallade strategiska forskningen. Man ska bara satsa på sånt där som redan rika och mäktiga forskare gör då, och de har pengar för. Då. Och här ser vi, nu får vi betala priset för det, att liksom, sånt här har ansetts lite trivialt och töntigt. Liksom. Och därför vet vi jättelite då. Vi vet jättemycket om viruset, det blir ju sekvensat direkt och sådär va, och man kan och sätta upp metod. Men liksom sånt här enkelt som smittspridning och ifall det hjälper med ja, vilka sätt man kan hindra spridning, så det vet man ju jättelite om. Nej, och handtvätt och handsprit hjälper. Så mycket vet vi. Ja, jag vet inte om man vet det, man ska vara helt ärlig. Men jag är ju liksom... Tänkte jag ska inte tjafsa om det den här gången. så att jag till och med gick så långt att jag tvättade händerna då när jag kom hem. För, men det har jag glömt av nu. Så att nu till exempel så glömde jag det. Ja. Men, och. Jag tror inte att det har så stor betydelse. Men det är klart att liksom, har man fått på sig virus på händerna så är det bra att tvätta bort dem. Mm. Då kan ju alltid komma in någonstans. Och. Det här som man pratar om, asymptomatisk smitta, alltså om man inte själv känner av några symptom, man har ingen feber, ingen hosta, men man då är bärare av viruset i näshålan, smittar man andra då? Vet man det? Ja, det är så konstigt. Alltså, det kommer så mycket tusentals artiklar. Jag ska säga att jag sitter inte alls och hänger med det här, men folk säger, åh, man smittar jättemycket asymptomatiskt. Ja, jag tror inte man vet det. Och så tittar man på Twitter och då tänker man att, ja, men då om det var så att det fanns några artiklar som visade det, då skulle de ju komma då. Mm. Men det gör de ju inte. Och nu kom det faktiskt en stor, ursäkta mig. Då kom det en jättestor kinesisk artikel på 10 000 människor, tror jag, man hade gått och bara tagit prov på rakt upp och ner, alltså oavsett om de var sjuka eller inte. Och så hade man hittat 1000 personer som hade viruset, men som var asymptomatiska. Så man smittspårat alla dem och ingen hade överfört viruset. Det kan ju hända att det här var ett dåligt test, så att det var falskt positivt, vad vet jag. Men det var ju ganska fascinerande. Sen däremot är det nog klart att man kan ju smitta då någon dag innan man får symptomen då.
Och det är ju ganska vanligt, alltså att man är så mätt smittan precis när det bryter ut eller innan och så. Och det vet jag att det är så, för jag läste precis en artikel då där man hade tittat på någon sån här flygning från till Nya Zeeland från via Dubai då, 18 timmar. Och då hade alla fått ta näsprov innan, senast 2 dagar innan, och man fick börja gå på, man var negativ, men då var det 2 personer där som hade, de hade påstått sig i alla fall inte ha symptom då, det kan jag inte om ljög då, men de lyckades smitta 4 personer på det här planet. Och hur vet man det? Jo, men därför att sen de här nya seländerna, de sätter ju alla i karantän under övervakning, inte att de får gå hem och sköta sig själva, utan de på något sätt sätts i några särskilda byggnader. Så där har man tagit prov på de här och de insjuknade då så småningom efter ett par dagar. Men ja, de hade lyckats smitta då 4 personer. Ja. Så det är nog helt klart att man kan smitta lite innan. Ja, och lite avslutningsvis, alltså, jag tror många känner en viss frustration, att man trodde ju liksom att det var över då i somras, sen för nu så är det då en så kallad andra våg som man i sig kanske kan diskutera lite grann utifrån den massiva testning på en del, även på friska personer som görs, men ändå folk tror jag är lite trötta och undrar kanske hur länge ska vi leva med detta, och är det rimligt att tro att ett vaccin kommer att sätta stopp för det här? Och är det din, vad tror du om de vaccin? Det är ju flera stora företag som är på gång liksom, men de har ju inte släppt några studier än vad jag vet. Alltså fullständiga data finns inte, men alla länder liksom har samlats för runt de här företagen för att köpa. Ja, bara några avslutande ord kring hur länge ska vi leva med detta och vad tror du om de här vaccinen? Ja. Ja. Nej, men jag håller ju med dig att alltså, som forskare så man tror ju ingenting för man har fått sett en vetenskaplig originalartikel, så tråkiga ju vi. Så att jag förhöll mig avvaktande, men ändå, jag börjar bli mer positiv då. De här, jag tycker ju själv att det här att spruta in messenger RNA i oss, liksom, vad är nu detta och så. Och, men alltså de här studierna, det är klart, det är ju, alltså man har kanske testat 40 000, men det är ju ändå bara några 100 som har blivit sjuka. Så att man jämför ju inte så jättestora mängder folk ändå då. Men det ser ju onekligen bra ut. Men sen tycker jag ju då att man kan ju aldrig, nu har man kanske vaccinerat 40 000, så att det finns ju inga vanliga biverkningar som är farliga. För de dyker ju upp om man vaccinerar 40 000. Men det finns ju något som heter sällsynta biverkningar. Till exempel den här narkolepsin då, som dök upp ungefär på 1 på 10 000 då. Och de dyker naturligtvis inte heller upp precis direkt när du vaccineras. För det här är ju en immunreaktion. Du får en autoimmun reaktion och så. Så att jag tycker absolut inte man ska rusa iväg och vaccinera massa barn och unga människor och sådär. Men däremot äldre och riskgrupper och sådär. Och då gör man det. Då tycker jag då är man väl ganska safe. För att det är ju ändå... Då får man ju ner dödligheten, även om man naturligtvis inte får ner smittspridningen. Det tar ju ganska lång tid, därför att de här 70 plus, de sitter ju ganska isolerade nu. De är ju inte med i brasan liksom och eldar på den, utan de håller sig för sig och så blir de vaccinerade och då kan de vara ute och sådär. Men det blir ju ingen större skillnad mot nu, därför att nu är de ju inte ute, utan de sitter hemma då. Utan den stora skillnaden, smittspridningen, det blir ju när den andra befolkningen då kanske
40-50% har blivit vaccinerade eller så. Men det blir ju ganska mycket vårdpersonal. Och sen tror jag ju då att en hel del unga människor kommer ju ta de här för att de vill ut och resa. Och det kommer säkert bli så där att du får inte resa om du inte har visat ett vaccinationsintyg och så. Va? Så att jag tror nog, men vad vet jag. Men jag tror ju att fram till sommar så är det nog ganska lugnt. Och sommar blir säkert lugn i alla fall. För det blev det ju förra sommaren då. Mm. Men det är ju väldigt tråkigt med den andra vågen. Och det är ju helt klart att det tänkte ju, sa ju några, att vi har en ökad smittspridning. Men ingen motsvarande IVA-inläggning och dödlighet. Men det var ju bara en villfarelse. För det är ju bara det att den kom ju efter några veckor. Mm. Och den började öka sen. Och nu har vi ju inte lika mycket IVA-anläggning som i våras, men kanske en tredjedel eller så. Och nu klättrar dödligheten upp också. Det kanske blir en tredjedel eller något sånt där mot i våras då. Och sen vet man ju inte hur länge den här toppen varar innan den börjar gå ner och så. Det är väldigt svårt att veta. Men tyvärr är det så att vi har ju en andra våg, och den är ju likadan som den första faktiskt. Det är bara, skillnaden är ju naturligtvis det att alltså massor av folk var ju väldigt sjuka och fick inte riktigt komma till sjukhus, för 112 sa att stanna hemma, vänta ett tag. För man var ju så otroligt rädd för att man skulle överbelasta sjukvården. Så att många när de kom in så var de ju i jättedåligt skick och fick gå direkt in i respiratorn och så. Och nu har man ju en helt annan förberedelse, om man liksom säger inte till folk att de ska stanna hemma jättelänge, för man vet att det kan svänga så fort. Så därför så har vi ju mycket mildare fall inne nu. Det är inte för att sjukdomen har ändrat sig eller att man har lärt sig så mycket och så folk säger, utan det är det enkla faktum att man har helt andra intagningskriterier nu då. Mm. Men det gör ju att det är klart att även om det ligger ganska mycket folk på sjukhus, så är det inte alls, läget är absolut inte lika allvarligt som i våras. Och förhoppningsvis så är väl snart den här smitttoppen nådd. Och då blir ju IVA-toppen kommer om det är 11 dagar senare, och dödsfallstoppen kommer 2-3 veckor senare. Så förhoppningsvis så går det ner sen då. Men det är inte roligt. Det kan vi alla vara överens om. Ja. Och du nämnde sommaren, det känns lite konstigt på ett sätt att prata om den just nu, men den kan man ju alltid se fram emot. Mm, mm. Har du någonting som du vill tillägga annars innan vi avslutar? Nej, men jag tror sommaren, alltså jag tycker ändå, vi fick ju en sommar, det var ju ganska skönt. Och jag kunde ha mina barn och barnbarn, då bodde vi i sommarhuset. Vi bodde, min man och jag, i ett litet hus, ett undantagshus, och så åt man för sig en vecka och blandas inte. Och så efter en vecka så kunde man bo ihop och sådär. Och det var ju väldigt trevligt och så. Mm. Och sen så fick man ju ett bra tag in i hösten och så kom det här igen då. Så för oss svenskar är det ju tur att det inte är tvärtom. För tänk om det här hade bara varit på sommaren, viruset. Då hade vi nog blivit helt galna. För att vi fick i alla fall vara en sommar då. Som svenskar anser att vi måste få ha. Och det måste man väl liksom, när man bor på de här breddgraderna, så måste man få ha lite trevligt på sommaren och bada och sådär. Så. Träffa lite familj och så. Jul kanske inte blir det. Personligen tycker jag inte det är lika viktigt. Men det är olika. Men det är svårare att få till då, i och med att det är inomhus. Och det är ja, precis. Det är säsong och sådär. Mm. Men tack så jättemycket för att du tog dig tid och svarade på frågor om viruset. Du kommer säkert att få fortsätta och göra det. Och så länge som detta nu håller på. Mm, mm. Så jag avslutar här. Tack ska du ha. Hej hej. Hej.